cykling. Er det cykling, der dukker op der i Bremlen? Fortjent at de får sejren, som det tyder på her nu. Jeg kom ju rätt sent in i laget och sen hade börjat då. Så det blir alltid lite grann i början man ska försöka ta sig in i laget och lära känna alla och försöka visa vem man är och sådär. Så det tar alltid tid i början att komma in i allt och laget var väldigt gott, startade väldigt gott och vann mycket matcher. Så det kom in i ett vinnande lag så det var väldigt kul och inspirerande. Och sen var det väldigt kul nu på slutet att få spela mycket matcher och få vara med och vinna. Och jag lär mig jättemycket varje dag, lär mig nya saker. Det är väldigt inspirerande att få spela med så många bra spelare. Det är en väldigt fin miljö att vara i. Jag såg vilka värvningar Brömba hade gjort och jag förstod att om jag skulle komma hit så skulle jag få en tuff utmaning för speltid. Men jag tyckte Brömba hade något väldigt spännande på gång och jag såg stor potential i laget och såg att jag själv kunde få en väldigt fin utveckling i klubben. Och det lockade mig väldigt mycket och väldigt inspirerande också att få spela med så många goda fotbollsspelare. Vi är ett väldigt bra stim. Alltså, vi är ett bra flow och det är klart att när du väl vunnit en match så får du extra självtillit och så har vi fortsatt att vinna matcher vilket gör att laget växer och vi har liksom fått igång vårt spel och även när vi kanske inte har spelat så bra har vi också vunnit och jag tror allt hänger ihop att vi har haft alltså en period där vi kom många nya spelare en ganska sen på säsongen så det tog ett tag innan alla lärde känna varandra så här och så tror nu på slutet har vi fått en hel del tid tillsammans så och tack att vi också börjat vinna matcher och fått en väldigt skönt flow i gänget. Ja, man måste vara beredd på framförallt att alla matcher är olika. Det finns ingen match som går av sig själv utan det krävs alltid ett 100% arbete vilket lag du möter. För alla lag i Superligan har bra kvaliteter. Och vi såg när vi mötte Silkeborg sist att vi låg under ganska tidigt i matchen. De hade några chanser och först efter utvisningen det blev en klar vinst. Då. Men det krävs ett stort jobb. Och på bortabana fotboll är lite speciellt för att det skiljer lite grann att spela hemma och borta av någon anledning. Och ett lag som krigar i botten, de behöver alltid liksom slåss för alla poäng de kan få. Och möta sådana lag och säkert möta Brömby hemma i en väldigt spännande match för sådana lag. Så det handlar om att vara med mentalt och det krävs en 100% arbetsinsats från start. Och inget går av sig själv, det gäller att vara medveten om det när matchen startar. Matchen där kommer bli annorlunda den här. Det är också konstgräs de spelar på. Det gör ju också att fotbollen blir lite annorlunda när du spelar på konstgräs. Så det blir en annorlunda fotbollsmatch och de kommer säkert vara väldigt inspirerande av att spela på hemmaplan. Och som du sa, där har de varit starka. Och det gäller för oss att mötas upp det och vara beredda på att det blir en annan matchbild med på en annan typ av underlag också som kan ställa till lite grann. Där. Men det handlar för oss om att vara med från start och liksom göra arbetsinsatsen framför allt. Och sen, har vi ett spel som vi vet att vi kan slå lag om det sitter liksom och det handlar om att vara på tå.